Fyra varv åt vänster i full fart och sen är det klart. Men nej, jag pratar inte om att montera ihop Ikeas sängben, utan om den stolta svenska folksporten speedway. Det hela kan låta rätt enkelt, svänga och sladda lite. Först en i mål vinner. Vi har två duellanter med helt olika förutsättningar, så här är frågan: vad är viktigast? Motorkraft eller körteknik? Det här är Pontus Aspgren, 29 år, förare i elitserielaget Smederna, som med 3 SM-guld kan titulera sig Sveriges bästa speedwayklubb. Dessutom så kör han i den polska ligan för laget Lokomotiv Daugavpils. Inte som lokförare då, utan alltså även där speedway. Min speedwaycykel består av en 500 kubiks motor, inga bromsar, väger ungefär 77 kilo och har 75 hästkrafter. Accelererar 0-100 på ungefär 2,3 sekunder vid rätt underlag. Ett riktigt monster till hoj och utan broms. Ja, speedway är ju en oerhört teknisk sport. Och om du inte har ett perfekt flyt i din kurvtagning så sitter du som ett frimärke i sargen. Men det oroar nog mer nybörjare än proffs. Bromsar gör ju bara att man åker saktare, så det behövs inte. Men om man är helt orädd för farten, som Pontus, så ökar också insatserna. Jag har väl mellan 15 och 20 benbrott. Och allt från handleder och nyckelben 6 gånger och fraktur på nacken och... Det finns ingen som slår den här adrenalinkicken och känslan att köra speedway, så det är det som gör att det är värt alla risker. Pontus tävlar 200 dagar om året och det innebär cirka 300 tävlingsstarter. Så om Pontus Aspgren ska få sig en match på hemmaplan så krävs det en riktigt värdig och erfaren motståndare. Möt moppeentusiasten Anders Stomvall. Anders är 53 år och började åka moppe när han var 13 år och han har egentligen aldrig slutat. Det här är en Syndab KS50 från 1979 och det var alla ungdomars våta dröm på den tiden. Det var liksom kungen på den tiden. Anders kör minst 40 mil under moppesäsongen och är med i den lokala moppeklubben Eskilstuna Mopedkultur. En klubb för dem som aldrig blev äldre än 15. I sinnet alltså. Det som är bäst med veteranmoppar, det är att man dels bevarar en gammal industrikultur. Sen åker man lite långsammare. Så man kommer ut i naturen, man åker små stigar, man ser naturen. Det händer faktiskt att det kommer fram äldre, oftast herrar, då, och talar om att ja, när jag var ung då var det liksom en Syndab KS50 som gäller. Ja, men jag har en sån, ska vi gå och titta? Wow, det är ju en sån liksom. Anders är kanske ingen fartfantom, men han har milen i baken och efter 40 år på sadeln ute på vägarna så har han en hel del asfaltsrutin. Men idag ska han tävla på ett helt annat underlag. Jord. Duellen är ett halvt speedwaylopp, det vill säga bara 2 varv. Först i mål vinner. Men Pontus ska såklart inte få alla fördelar. Därför byter de två duellanterna fordon, så Pontus kommer att köra Anders tyskimporterade brudmagnet Syndab KS50 med betydligt färre hästkrafter än han är van vid. Medan Anders ska köra en topptrimmad speedwaycykel på 500 kubik utan broms. Tjena det. Tjena. Snygg moppe. Tackar, tackar. Hur fort går den där då? Ja, ungefär 50. Okej. Okay. Har du sett den här hojen här då? Ja, den inger respekt. Den går ungefär i 120 km i timmen. Utan broms. Utan broms, ja. Ja. Det ska bli riktigt kul att få se en proffsförare köra min moppe. Och det är roligt att möta en svensk mästare från min favoritklubb. Men det skulle vara riktigt skönt att tvåla dit honom ändå. Du ska åka en lite rejälare motorcykel, så ska du ha en ordentlig hjälm också. Ja, ja, jo. Utifall det skulle hända något. Ja. Hans största nackdel är ju att speedwaycykeln inte har några bromsar, så han måste ju tajma sin fart väldigt noga. Och så ska han köpa en bana där jag har tagit 3 raka SM-guld, så det blir min största nackdel. Jag har åkt motorcykel hela mitt liv och att det är mitt jobb. Så. Men jag har ju bara åkt i 41 år och det är ju mer än vad du är gammal. Så ja, det är sant. Det är ju för det. Anledningen till att jag kommer att vinna, det är dels har jag ett starkare fordon och sen vill jag jättegärna vinna. Jag är lite vinnarskalle. Det blir nog en jämn match. Fast jag tänker vinna. Ja, det är bra. Det tänker jag göra. Ja, får vi se. Må bäste man vinna. Ja. Vem vinner? Är det A, speedway-proffsföraren Pontus Aspgren som ska köra en Syndab KS50 som drivs av oljeblandad bensin och lämnar en rökridå av dofter från tonåren efter sig? Eller blir det B,
Den i sinnet ständigt 15-årige Anders Stomvall som ska köra en speedwayhoj på hela 500 kubik som drivs av luktfri metanol och vansinne eftersom den saknar broms. Hur ska man tänka här då, Margot? Ja, men människa och maskin mot människa och maskin. Fast människorna har bytt maskiner med varandra. Ja, eller om det är maskinerna som har bytt människor. Ja. Ja, frågan som våra lag och ni där hemma ska ta ställning till är i alla fall: vem vinner den här duellen? Är det Pontus, speedwayföraren med det vackra namnet, som idag kör moped? Ja, i så fall röstar ni A. Tror ni mer på Moppa-Anders som nu alltså kör speedwaycykeln, då röstar ni på B. Betänketiden är 15 sekunder lång och den börjar nu. Nej, men alltså jag tror... Ja, Mackan, hur resonerar du här? Ja, 500 kubik och bromsspår i kallingarna låter lite grann som Erik. Ja, i alla fall, strunt samma, det handlar om Pontus och Anders. Gasa bara Anders på ordentligt nu på rakarna. Ta det lite lugnt i kurvorna så kommer han vinna det här enkelt. Tänkvärt, som alltid från Mackans håll. Men hur har då lagen i studion tänkt? Ja, då har vi 6 utav lagen som tror på Pontus med moppen och 4 lag som tror på Anders med speedwaycykeln. Jenny och Annette, ni tror ju på Pontus som nu kör moppe. Ja. Hur har ni tänkt? Alltså jättesvårt. Men när jag var yngre så åkte jag lite cross i skogarna hemma. Så jag... Oj då. Det visste jag inte om. Det visste du inte om det? Nej. Det var lite bus på den tiden. Men och jag vet ju att det är jättesvårt just när man ska åka i kurvor och det är på grus. Att man lätt halkar och sladdar. Och liksom. Så jag tänker att Anders kanske inte är så van vid det där och sladdar om och liksom ramlar om kul. Mm. Vi får väl se vem eller vilka som har rätt. Då ska kvällens första duell äntligen avgöras. Erik och Mackan, gasa på! Tack, vi kör helt utan bromsar, precis som vanligt. Nu kör vi. Då var det dags. Kan vår moppentusiast tygla 500 kubiksmonstret och gasa den till seger? Mm, eller blir det vår rutinerade speedwayförare som tar hem det? Trots att han sitter på en Syndap KS50 som rullades ur fabriken samma år som Bockstensmannen tog studenten. Typ. 2 varv är det som gäller. Först över mållinjen vinner. Och där är vi igång. Och det blir Pontus som tar starten, ja. Det var lite ovant för Anders med ett sånt här monster mellan benen. Men det kan också vara en sån där kallad slipstreaming. Där man medvetet lägger sig bakom för att utnyttja baksuget för att få extra kraft inför omkörningen. Jaha, så Anders kanske har en plan alltså. Men då är det hög tid att sätta den i verket för nu är de inne på sista varvet. Ja, jag vet inte. Ska det verkligen kunna funka det här? Ja, men se på 17. Nu tar han ju in. Ska han kunna ta sig förbi? Det är sista kurvan nu. Ja, försprånget ser lite för stort ut, men här kommer han. Nej, det var nära, men det höll inte. Det spelar alltså ingen roll vad du åker på för material. På speedwaybanan, då handlar det om rutin. Tack för en god match. Tack. Grattis. Tack. Vinnare är alltså A, Pontus Aspgren. Nu gick alltså segern till Pontus, alternativ A. Vilket betyder att vi har 6 lag kvar som går vidare. Men det innebär då att övriga 4 lag tyvärr är utslagna. Nej, men så det behöver ju inte betyda det. För om alla lagen hinner gissa fel så får ju alla lagen komma tillbaka igen. Ja, så är det.